Hjärtligt välkomna allesammans till kvällens föredrag och till ULT. Nu på hösten när det börjar bli kallt ute och löven faller och vi drar oss inomhus, så passar det faktiskt rätt så bra att gå in i meditativa tillståndet. Och föredraget idag handlar om meditationens inre väg. För det är ju så, va, att i sommaren då är vi ute och har så att säga fått i blom allt det som vi under året innan har kanske då fokuserat på och mediterat över. Och på hösten så inhöstar vi, och sen kommer ju en ny period då vi alltså försöker att gå inåt och så att säga utveckla oss själva på ett inre plan. Men mer om detta i föredraget. ULT står för United Lodge of Theosophists. Och man kan säga att det är en skola där vi försöker att förmedla och diskutera teosofi. Teosofi betyder egentligen gudomlig visdom och är en del, en utveckling av visdomsreligionen som alltid har funnits. Och vi har även då studiegrupper. Vi startar här allredan 5:30 i denna lokal då vi studerar Helena Blavatskys och mästarnas den hemliga läran och tittar på världsutvecklingen. Och sedan så i Dharmagrupp 2 som startar 6:15 till 7, då studerar vi William Kwanyach karmaforismer. Karmaforismerna kan ni tanka ner på nätet. Sedan kan jag ju också rekommendera, om man alltså vill utveckla sig inifrån med meditation och yoga, så har vi vår yogaskola. Och den startar och den är igång nu på måndag den 20 oktober då vi studerar Patanjali yogaforismer. Och vi tittar på dem och diskuterar. Patanjali yogasystem är alltså en urgammal sammanställning av själens inre förmågor och krafter. Och genom att följa då Patanjalis råd så kan man faktiskt gå den inre vägen och rent meditationsmässigt utveckla sig och få en större begreppsbildning och kunna möta sina medmänniskor på ett bättre sätt, bli starkare, självständigare. Sedan ska jag också annonsera att den 25 oktober, alltså på lördag i nästa vecka, så har vi vår Arcana filmklubb som startar 16:00, och vi kommer att titta på en film som heter Samsara. Den första Samsara-filmen, och det kommer att vara här i denna lokalen. Alla sammankomster inom ULT är gratis, men just denna filmklubb tar vi betalt för kakan och teet eller kaffet som vi då serverar. I samband med föredraget så har vi tagit fram 2 stycken tidskrifter från den teosofiska rörelsen. Det är nummer 22 och nummer 23. Nummer 23 har denna bilden på framsidan. Och där är några artiklar som jag vill ta fram. Och det handlar om eh,
en artikel som handlar om övervinnandet av de fem lidande. De fem lidande som tas upp i Patanjalis yoga-aforismer. Och sen så finns det ett utdrag från teosofisk ordbok. Ett ord som förklaras och det är yoga. Och sen så finns det en artikel som handlar om de teosofiska lärorna och har som rubrik något att meditera över. Och sedan nummer 22 så finns det också artiklar som handlar om meditation. Bland annat en artikel av William Conyard som handlar om meditation, koncentration och vilja. Och sen finns det också en artikel om omljudet av William Conyard. Omljudet är universums yttersta vibration. Och den är också ett led i Patanjalis yoga-aforismer att använda sig av för att komma upp på en mer kosmisk nivå. Och sedan finns också ett utdrag från Patanjali yoga-aforismer i denna här, nummer 22. Patanjali yoga-aforismer kan ni också dra ut på nätet. Alla de fyra böckerna finns att tanka ner på nätet. Vi har också en meditationsbok som vi kan säga är Teosofins pärla av Helena Blavatsky som hon fick lära sig. Där tre stycken avdelningar är nedskrivna och som utgivna som heter Tystnadens röst. Finns också på nätet. På nätet finns också Ljus på vägen som också är en meditationsbok. Jag tänkte läsa lite grann från Tystnadens röst. Sinnet liknar en spegel. Under avspeglingen samlas sig damm därpå. Själsvisdomens välgörande vindar behövs för att blåsa bort våra sinnesvillors damm. Sök och begynnare att sammansmälta ditt sinne och din själ. Sky okunnigheten och sky dess like sinnesvillan. Vänd dig bort från världens falska sken. Misstro dina sinnen. De leder dig på avvägar. Men inom din kropp, dina sinnesförnimmelsers tempel, må du i det opersonliga söka efter den eviga människan. Och sedan du funnit henne, vänd din blick inåt. Du är Buddha. Före föredraget så har våran vän från Oslo lovat att läsa den brukliga deklarationen. Varsågod. Mm. Ja, tack så mycket för det. United Lodge of Theosophist deklaration. Inriktningen för denna lodge är att självständigt och hängivet tjäna Theosofins sak utan att vara bunden vid någon teosofisk organisation. Den är lojal mot den teosofiska rörelsens stora grundare men befattar sig inte med tvistefrågor eller olikheter i personliga åsikter. Det arbeten har att utföra och det mål den har i sikte är allt för upphöjda och krävande för att den ska hinna med eller önska engagera sig i underordnade frågor. Detta arbete och detta mål är att sprida de grundläggande principerna i teosofins filosofi. Praktiskt tillämpa den genom ett fullkomligare förverkligande av självet. En djupare övertygelse om universellt broderskap. Man ser att den orubbliga grundvalen för att ena teosofer, var helst det befinner sig och hur deras villkor än ser ut, är likheter i mål, syfte och lära och har därför varken konstitution, stadga eller styrelse. Och denna grundval utgör det enda bandet mellan dess associerade medlemmar. Den strävar efter att sprida denna idé bland teosofer för att befrämja enigheten. Den betraktas som teosof alla dem
som ägnar sig åt att verkligen tjäna mänskligheten utan hänsyn till ras, tro, kön, ställning eller organisationstillhörighet, och den välkomna till sin sammanslutning alla dem som bekänner sig till dess angivna syften och som genom studier och på annat sätt önskar bereda sig för att bättre kunna hjälpa och lära andra. Den sanna teosofen tillhör ingen kult eller sekt, men tillhör likväl dem alla. När man ska ge sig in och prata om meditation så försöka finna en definition på vad ordet meditation egentligen innebär och den processen som meditation är, så är det som att försöka beskriva den absoluta verkligheten. Meditation, kan man säga, det är vårt sanna tillstånd egentligen, det rena medvetandets tillstånd. Och det som vi pratar om som meditation, det är ofta processen på hur man är fram till och vilar i sin egen sanna natur. Men för att förstå lite grann bakgrunden till det vi ska prata om ikväll, så kan det vara bra att kanske ligga i grunden och prata om tre grundläggande idéer. Vi ser att när vi sitter här, tittar på varandra, tittar på oss själva, reflekterar, lyssnar, så allt det som vi kan se, allt det som vi kan ta del av, är en del av en relativ verklighet. Vi kan inte förnimma någonting som inte är förkroppsligat i en form av ett eller annat slag. Och den formen har en början och slut, och därför kallar vi det för relativ. Så allt som vi kan förnimma tillhör den relativa verkligheten. Men vi vet också att det måste finnas någonting inom oss som är bestående, som är evigt, som är absolut verklighet, för att vi ska kunna förnimma den relativa verkligheten. Så man kan säga att meditationsprocessen handlar om hur rör jag mig i processen från den relativa verkligheten till den absoluta verkligheten. Hur når jag från det grumliga medvetandet till det rena medvetandet inom mig? Och för att kunna göra det så måste man ha kännedom till exempel om en av universums inneboende lagar. Och det är den som driver processen, meditationsprocessen. Och det är den cykliska lagen. Den inneboende lagen om att allting har en början, har ett slut och har en ny början och ett nytt slut och så i all evighet. Det är vad den cykliska lagen innebär. Och att som en aspekt av den cykliska lagen har vi självstyrd utveckling. Att vi människor skapar hela tiden vår egen verklighet genom det sättet som vi tänker, det tänket som vi känner och hur vi agerar ut de tankarna och känslorna i den fysiska verkligheten som vi lever i. Varje handling, varje ord, varje tanke som jag tänker, yttrar eller så att säga agerar ut har en vibration. Det är en vibration som jag sätter igång, som jag slår an en ton. Och denna vibrationen går igenom vissa lager av medvetande och materia. Jag påverkar olika människor med det sättet jag tänker, det sättet jag känner, det sättet jag förhåller mig och beter mig i de olika mänskliga kontakterna och naturens kontakter. Och beroende på hur det påverkar den omgivningen som jag sänder ut min vibration, så får jag motta konsekvenserna av det agerandet jag har gjort, vare sig det är på tankeplanet, känsloplanet eller det materiella planet. För denna vibrationen lämnar egentligen aldrig mig, utan den kommer tillbaka igen. Den oscillerar fram och tillbaka och kommer tillbaka till mig igen. Så jag kan aldrig springa ifrån mig själv. Jag kan aldrig springa ifrån min egen karma, utan jag får ta verkningarna och möta verkningarna av det jag har satt igång. En annan aspekt av den cykliska lagen är att vi föds mer än en gång på jorden. Att vi lever i en process av reinkarnation. Men att allting i hela universum återförkroppsligar sig, tar nya former, gör sig gällande som en yttring i den relativa verkligheten. Och det är självklart att vi behöver många liv på oss för att fullända de kvaliteterna som den absoluta verkligheten inom oss symboliserar. Och syftet med alltihopa är att vi, kan man säga, som bas
i den relativa verkligheten har, kan man säga, som ett medvetande, ett universellt medvetande, kallas ibland för översjälen. Och det finns ett gudomligt medvetande, och alla vi och alla andra levande, kännande varelser är bara yttringar av detta samma medvetande i olika former. Så vår uppgift är att vi ska ta och försöka förkroppsliga mer och mer av den absoluta verkligheten här i den relativa verkligheten. Försöka att kunna visa alla de potentialerna som vi som människor är bärare av. Och det är vi som har den transformerande kraften inom oss, tankeförmågan, den skapande kraften. Och tittar man då ur ett meditationsperspektiv, så kan man säga att meditationen är detsamma som den absoluta verkligheten. Det är vår sanna natur. Den andra grundtanken om cykler, när det gäller meditationsperspektivet, för med sig tydlighet, klarhet. Ju mer vi blir fokuserade i det som är vårt verkliga väsen, desto tydligare ser vi att tillvaron har en struktur. Och att om vi vill förverkliga den absoluta verkligheten, så måste vi också ta hänsyn till den strukturen som råder i universum. Den strukturen som råder i universum är någonting som vi bör följa. Skulle du vilja sätta dig ner? Nej, faktiskt absoluta verkligheten inom oss och den relativa verkligheten. Jag tänkte sen, jag vill inte glömma det, för jag blev skriva här. Okay. Jag ska läsa på tillbaka. Okay. Ja. Ja, det är lite distraherande, men det är okej. Okay. Jag ska vänja mig vid. Så att meditationen ger oss en tydlighet, en klar insikt i att vill vi förverkliga den absoluta verkligheten i oss och komma till det rena medvetandet, så måste vi följa de cykliska lagarna. Vi måste förstå att det första steget i verklig andlig utveckling, det är att ta ansvar för sina handlingar. Det är att sluta skylla på omständigheter, det är att sluta skylla på andra. Det är att inse att jag är ansvarig för mitt eget liv. Den tredje grundtanken när det gäller meditation innebär medkänsla. Syftet med hela utvecklingen, den gudomliga utvecklingen, är att utveckla en medkänsla. Utveckla en tankeförmåga som kan reflektera tillbaka den sanna absoluta verkligheten, som är absolut medkänsla. Så det är därför vi är här allihopa, för att utveckla en absolut medkänsla. Att utveckla en förmåga att fokusera så att vi kan reflektera tillbaka det sanna tillståndet. När man då tittar på vad är det då för hinder som finns för meditation? Vad är det första steget i meditation? Det första steget är att träna sin tankeförmåga. Och när vi menar att träna tankeförmågan, så kan man säga att det vardagliga lägre förnuftet har en tendens att vara splittrat. Det är fragmenterat. Och det är på grund av denna fragmenteringen som inte kan spegla tillbaka den absoluta verkligheten. Utan vi har en slags perverterad eller bristfällig temporär bild av vad verkligheten är. Och vi vet att den verklighet som vi har som grund för vårt tänkande kommer också bli den verklighet som vi har som grund för vårt agerande. Så har vi en fragmenterad bild av verkligheten, så kommer vårt agerande att bli fragmenterat. Det fragmenterade innebär också att vi ser oss som avskilda från varandra. Det innebär att mina personliga begär blir viktigare än helhetens begär. Och fortsätter vi den riktningen, så kommer vi aldrig fram till det rena medvetandet. För det rena medvetandet tar hänsyn till det som är gott för alla, för helheten i sig. Så det första steget i all meditation, i den processen som vi kallar meditativ, är att lära sig koncentration. Hur kan jag göra min vanliga tankeförmåga mindre splittrad? Ju mindre splittrade vi är, desto mer medvetna blir vi i alla möten som vi har med varandra i vardagslivet. Vissa kännetecken på ett fokuserat sinne eller fokuserat medvetande
är att vi blir bättre på att lyssna. Och då inte bara precis sippa igen munnen, blixtlåsen på munnen. Utan att lyssna genom att stilla tankarna, stilla vårt egen tankeförmåga för att verkligen kunna ta in med ett sant lyssnande. En annan tecken på koncentrationsförmåga är förmågan till punktlighet. Att kunna se att det är viktigt att jag är närvarande på den tidpunkten som jag bestämmer. En annan viktig, kan man säga, aspekt på förmågan till koncentration är att man kan bli mer spontan. Att man alltid finner en ny infallsvinkel när man går in i en diskussion till exempel. För den källan som man öser ur och som man kan reflektera tillbaka i det här fokuserade sinnet är ju det rena medvetandet där det finns en oändlig variationsmöjlighet. Men framförallt så innebär ett fokuserat sinne egentligen en hjärtats kvalitet. Det innebär att i varje möte jag har med andra människor, med situationer i livet, att jag har förmågan att sätta mina egna splittrade egoistiska begär åt sidan. Och att kunna reflektera innan jag handlar. Att kunna stanna upp och ge mig själv en liten paus. Och försöka att få till ett handlande som blir gagnande för helheten. Så gott jag kan. Och detta kan vi se ju en kontinuerlig process, eller hur? Tittar man sen ur ett djupare perspektiv vad den meditativa processen innebär, så innebär det också en större vakenhet. Alla de meditativa processerna syftar till att leda till ett gradvis uppvaknande. Och detta gradvis uppvaknande har såklart att göra med att vi inte längre har ett fragmenterat sinne, utan att det är ett fokus till att spegla tillbaka det som är tidlöst. Det lägre manasiska eller förnuftet eller den lägre tankeförmågan hoppar hela tiden mellan det förflutna och framtiden. Och befinner sig väldigt, väldigt sällan i det fokuserade nuet. När vi lär oss att koncentrera oss så blir det lättare att förhålla oss och vara i nuet. Och det är endast när vi förhåller oss i detta nu som vi kan spegla tillbaka det tidlösa inom oss. Så det är en väldigt viktig bit. 24 timmar har ett dygn. Och under detta dygnet av 24 timmar så går vi igenom tre huvudsakliga medvetandetillstånd. Det vakna tillståndet, drömtillståndet och det som man kallar för det drömlösa tillståndet. Finns det också ett fjärde tillstånd som ligger bortom detta, men för enkelhetens skull kan vi hålla oss till de här tre tillstånden. Vi vet alla hur svårt det är att bibehålla vakenheten när den fysiska kroppen ska gå och lägga sig och sova. Vi vet också att vi upptäcker en helt annan värld när vi går in i drömmarnas värld. Så när vi befinner oss där är precis lika verklig för oss som den världen vi lever här i nu i det vakna tillståndet. Och sen sägs det också att vi går in i ett medvetandetillstånd som liknar vår sanna natur så mycket som möjligt. Det drömlösa tillståndet. Som inte är så modifierat av tankar och känslor, utan som är ett rent tillstånd där vi kommer nära vår egen källa. Och där vi då hämtar kraft, där vi får ingivelser och där vi får vår första undervisning ur ett andligt perspektiv av de varelser som har hunnit längre på vägen än oss. Och som har aktiverat det här drömlösa medvetandetillståndet, medvetet inom sig. Och det är då sen när vi kommer in i det här drömlösa tillståndet och får alla de här inspirationerna, det är då vi får problem. Hur får vi det tillbaka medvetet genom drömtillståndet ner igen i vårt dagliga medvetande? Och det är det som processen av meditation handlar om. Hur kan jag skifta min identifikationspunkt från att vara identifierad med de tillstånden som jag går igenom till att bli identifierad med det inom mig som upplever tillstånden. Alltså förmågan att förnimma. Så att jag som varelse kan gå från vaket tillstånd här i det dagliga till det drömtillståndet genom det och till det drömlösa och inte förlora min sanna identitet. Så att jag på det sättet skapar den kanal som behövs för att kunna ta ner de här andliga inspirationsidéerna till detta planet.
Ja, det enda platsen som vi kan träna oss på är här och nu, i ett vaket tillstånd. För i detta vaket tillstånd så har vi igen representerat de här tre olika tillstånden. Vi har alla tillfällen där vi är vaket vakna, i det vakna tillståndet. Vi har tillstånd där vi dagdrömmer som motsvarar det drömmande tillståndet. Och vi har alla de där intuitiva, sanna glimtarna som motsvarar det drömlösa tillståndet. Så att i praktiken så finns det två typer av meditationsprocesser. Den ena är den där vi bestämmer oss vid en viss tidpunkt varje dag. Helst vid samma tidpunkt för att ta vara på de cykliska inneboende lagarna i naturen. Och få dragkraft av det. Vi skapar en vana. Precis som alla andra vanor så måste vi ha punktlighet. Vi måste försöka att skapa samma atmosfär varje gång. Så att det är den plats som vi väljer, den tidpunkt vi väljer. Det är när vi sitter för meditation. Och då kan vi använda olika saker att fokusera på. Vi kan fokusera på vår andning. Vi kan fokusera på ett mantra. Vi kan fokusera på en idé eller begrepp. Någonting som är det högsta som vi kan tänka oss. Den mest, kan man säga, abstrakta idealet vi kan tänka oss. Och försöka närma oss det och hålla det kvar som en fokuspunkt. Och ju mer vi så att säga blir ihärdiga att göra detta, desto mer skärper vi vårt sinne, tankeförmågan. Sen finns det den andra meditationsprocessen som är ännu viktigare. Och det är det man kallar för livsmeditationen. Vad är min livsmeditation? Jo, min livsmeditation är det som jag väljer störst procent av min vakna tillvaro att fokusera på. Min livsmeditation kan vara att tjäna pengar, om det är det jag inriktar mig på. Men det kan också vara att tjäna mänskligheten och tjäna alla levande varelser på bästa sätt. Det är den, kan man säga, grundmelodi som är min som människa. Det är den sången som jag väljer att sjunga mest. Det är ackordet som jag väljer att slå an varje morgon när jag vaknar. Att försöka slå an en grundton av det som jag vill ha som min inriktning livet igenom. Den gyllene tråden i livet är livsmeditationen. Livsmeditationen är uppbyggd av alla de ögonblicken av en strävan, av fokusering. Vilket mål denna fokusering än har. Men från ett teosofiskt perspektiv så är ju tanken att fokuseringen ligger i hjärtats riktning. Att förverkliga det som den tredje grundidén syftar till. Ett medkänslans sinnelag. Där allt vi gör, gör vi utifrån den grunden att vi ser oss själva som en aspekt av det grundliga medvetandet. Det innebär i praktiken att allt vi möter, alla växter, alla djur, elementen, att vi betraktar och förhåller oss till det som om att det är en uttryck för samma gudomliga liv som vi själva är. Det är det och bara det som kan lägga den sanna grunden för ett universellt broderskap. Utan den insikten så kommer varje utövande av ett universellt broderskap att vara fragmenterat. Detta var lite grann tänkt, så jag är säker på att Peter har lust att utveckla lite mer. Varsågod. Jag tänkte fokusera lite grann på de idéer som Blavatsky förmedlade i slutet av sin karriär som en sammanfattning på allt det hon hade presenterat. Det skrev hon ner i en liten trevlig bok som kallas för Tystnadens röst, som egentligen består av tre fragment. Det första fragmentet heter Tystnadens röst. Det andra fragmentet heter De två vägarna. Och det sista och tredje fragmentet som kommer att bli kvällens diskussion från min sida i varje fall handlar om de sju portarna. Och vad det innebär, det krävs lite grann av att förstå
filosofins filosofi som bygger på en formula på 7-talet. Och den första portalen, den första ingångsporten som Helena menar man bör ha när man ska ge sig in i meditation, det är kärlek. Utan kärlek kommer man ingen vart. Kärlek kallas för dana. Nästa steg, nästa portal, kommer gå in på dem lite mer så småningom vad de står för. Det är harmoni. Och då betyder det alltså harmoni på olika sätt. Harmoni i ord och handling framför allt. Alltså man ska göra samma sak som man säger. Man ska inte göra en sak och tänka en sak och göra en annan. Det funkar inte riktigt. Och sen har vi den tredje varianten. Och det är ju någonting som krävs av oss alla för att kunna ta igenom oss den här tillvaron. Det är tålamod. Om vi inte har tålamod så går vi bet allt vi håller på med. Då gör vi ett litet tag och sen tappar vi fattningen och så bryter vi ner oss själva. Och så får vi börja om igen och bygga upp våra inre krafter. Harmoni heter Shila på sanskrit. Tålamod heter Shanti. Detta är tankar som Dalai Lama kör ut i sina böcker, bland annat en i Bodhisattvas liv. Om ni inte har läst den boken så är det en mycket bra följeslagare till just tystnadens röst. Sen har vi en annan som är en form av, jag skulle vilja kalla det för oberördhet. Att ta saker och ting för vad de är. Kallas för viraga. Sen fortsätter vi upp det här. De här är ju liksom själva ingångsporten. De här fyra portalerna är fundamentet för att kunna överhuvudtaget förstå de inre processerna enligt okkultism. Sen har vi tre stycken till som man skulle kunna säga, om man skulle ta dem i ordningsföljd, står för den högre formen av utveckling. Och den skulle säga, vi ska få plats med den. Vi kan kalla den där för vilja. Den heter virya på sanskrit. Som leder till det vi kallar för meditation eller fokusering. Heter det gärna. Skulle vilja kalla det för meditation. Som leder ut till slutsteget, den sista portalen. Som är prajna, visdom. Detta är de sju stegen i den okulta trappan som leder fram till hjärtats port. Medkänsla. Då kan man ju då tänka sig de här olika parametrarna som de kallar, de här sju dygderna. De bör man meditera över och fokusera på och framförallt ha dem som redskap i sitt vardagsliv. För det är där de gör nytta. Det är där vi har användning för dem. Och det är där vi utvecklar oss i vardagen. Inte när vi sitter och mediterar. Det är en möjlighet att fokusera på de här sakerna. Men det är inte själva målet. Och det är inte dit vi ska heller. Men det är hjälpmedel. Även dessa är hjälpmedel. Dana, Shila, Shanti är de första tre som vi verkligen bör lägga kraft och vinning kring. De är relativt omfattande allihopa och det är inte så att man ska börja med kärlek och sluta med prajna. Det är inte tanken egentligen, utan tanken är att man ska ta en liten dos av alla. För att inom varje
inom dana till exempel så finns det en kila-aspekt, det finns en shanti-aspekt, det finns en viraga-aspekt, en virya-aspekt, en dhyana-aspekt och en visdomsaspekt. Så varje så kallad portal innehåller de andra i sina underaspekter. Så jag kan alltså praktisera de här olika energierna eller dessa olika vägar genom att noetisera dem så att säga, genom att göra dem mer och mer mot prajna, vilket innebär att jag hela tiden höjer ribban. Jag kanske kan praktisera kärlek till viss mån, inte till 100% men till en viss mån. Jag kanske är bra på harmoni, balans till viss mån. Så jag ska jobba med allihopa simultant. Men det är ju helt klart att som människa så har jag olika egenskaper, olika talanger. Har skaffat mig olika erfarenheter genom livets gång. Som gör att jag är bra, mer bra på vissa än på andra. Och det gäller det för mig själv att komma under full med. Så att jag får en så bred basis som möjligt att alla dessa sju portaler blir möjligheter för mig att uppnå de andliga tillstånd, den frihet som det egentligen leder till. Att kunna leva här på jorden utan att vara bunden vid någonting. Att vara en fri själ. Det är det som är målet. Och när jag då är denna fria själ så är det inte meningen att jag ska försvinna in i något nirvana eller något annat andligt tillstånd, utan vi lär ut att man ska nå det tillståndet. Men när jag väl nått det så ska jag inte stanna där, utan jag ska återvända tillbaka till jorden eller fortsätta vara kvar här och hjälpa och lära andra så de också får samma kunskap, samma möjligheter som jag har fått. Om jag nu råkar vara en sådan person som har på olika sätt skaffat mig möjligheter att utöva detta. Blavatsky lär mycket krut på detta. Det finns en serie artiklar som vi också har på översatt på vår hemsida som heter Mysteriet Buddha. Där hon ger, alltså där Helena Blavatsky med sina mästare, ger förklaringar på varför det är så viktigt att etik och metafysik är två vingar på en fågel som lyfter. För att jag ska kunna uppnå omljudet, eller omljudet, vilket jag nu vill kalla det för, så är det väldigt viktigt att jag så att säga har fångat de här subaspekterna. För detta är egentligen subaspekter på medkänslan eller karuna. Medkänslan, det är ju den, som vi har tidigare sagt ikväll, den högsta kvaliteten som finns, den högsta vibrationen, omgjudet i praktiken. När man har uppnått medkänsla, då har man också en förståelse, menar man inom teosofins kretsar, vad som är viktigt att göra i varje stund. Och det kan vara väldigt olika saker för varje människa. Vi kommer genom karmatiska situationer och möjligheter försättas i situationer där våra kvaliteter och vår utveckling sätts på prov hela tiden. Vi är här på jorden av en enda anledning, att utvecklas och att höja medvetenheten på allt som finns runt omkring oss. Det är vår skyldighet, det är vår dharma att leva på sådant sätt att när jag åker härifrån, eller när jag lämnar den här planeten, att vibrationen har höjts något mera än hur den var när jag kom hit. Om jag lyckas med det, då har jag också lyckats med min inkarnation. Inom teosofin så pratar man om hur viktigt det är att ta sitt liv på allvar. Det pratar man också om i buddhismen.
att det är inte bara att födas in i människoriket. Det i sig är en stor bedrift. Men när vi väl är i människoriket, att också leva som en människa, inte som ett djur. Skillnaden mellan djuren och människan, det är att vi har ett högre medvetande. Som det är vår destination eller öde att använda för mänsklighetens bästa. De som har gått före oss, Buddha, Jesus, Krishna, Lao Tzu, Pythagoras och alla andra som vi räknar med i det gänget, de har alla uppnått detta tillstånd. De var alla medlemmar av samma vita broderskap, samma lov, samma organisation. De är alla dessutom fortfarande knutna till jorden i så måtto att de har blivit det vi kallar för Nirmanakaya eller Bodhisattva, mänsklighetens hjälpare, fastän de inte syns. För alla så finns de i jordens omedelbara närhet, tillgänglig för alla som vänder sitt hjärta till dem. Finns de där, ett sms ifrån skulle man kunna säga, väldigt nära. Det är upp till mig som individ att ställa de kraven på dessa individer och få den hjälpen som jag kan få om jag gör det på rätt sätt. Alla dessa stora mästare vill inget annat än att fler säljer sig till deras sällskap. Det är teosofins och har varit teosofins uppgift. Inte bara med Helena Blavatsky och hennes moderna teosofiska rörelse. Att upprätthålla och tillvarata dessa idéer och bygga upp en mysterieskola i västerlandet som har gått förlorad. Det är det som har hänt i vår moderna tid. Vi lever i en period som vi kallar för Kali Yuga. En mörk, svart, egoistisk tidsålder. Som för tillfället nu när vi inkarnerade har en ljuspunkt. Eftersom vi också befinner oss i det vi kallar för Vattumannens tidsålder. Som nyligen har satts igång. Och i just Vattumannens tidsålder, där vi nu lever i, har vi möjlighet att aktivera just den här portalen, eller de här delarna av portalen, som kommer att hjälpa oss att komma långt, långt vidare. Och ju fler människor som anammar denna urgamla idé, ju bättre kommer det bli på den här planeten. För det vi är på väg mot, enligt teosofin, det är 400 000 år av ganska tuffa tider. Det kommer inte bli lättare nästa gång vi kommer hit. Det kan vi vara ganska klara på. Vi har säkert alla varit med om hur saker och ting har förändrats under den tid vi har levt, vi som sitter här ikväll. Vi kan säkert alla skriva under på att situationer och läget på planeten har förändrats radikalt. Ibland på gott, men många gånger till det värre. Det är upp till oss att välja sida. Vad är det vi ska identifiera oss med? Är det den andliga sidan, den noetiska sidan av vårt väsen? Eller är det den psykiska sidan? Den förtryckande sidan? Det valet har vi som människor. Vi har en fri vilja att välja, än så länge, vilken väg vi vill gå. Valets stund har ännu inte kommit och vi måste välja. Än så länge kan vi göra det av fri vilja. Det är därför teosofin har kommit, för att vi ska få chansen att inte tvingas välja. Utan vi kan göra det av fri vilja nu. Och genom att göra det så blir vi en och en i den armé av själar som bygger en sköld runt mänskligheten, som beskyddar mänskligheten, som gör att det blir lite drägligare att existera. Det är det mästarna gör. De hjälper oss
att hantera de svårigheter som vi alla kommer att möta framöver. Och som de har mött under andra situationer, under andra förhållanden, i andra solsystem, i tidigare liknande skeden. Vi menar nämligen att allting rör sig cykliskt. Så det är inget nytt under solen, det är samma processer som kommer om och om igen. Vi har levt på kontinenter som inte har något namn i vanlig folkmun. Vi har existerat på Atlantis och Lemurien och Hyperborén. Och allt vad teosofin kallar de här olika tidigare existenserna och situationerna och platserna på jorden som idag är försvunna kontinenter. Som bara finns omnämnda mytiskt. Men som enligt teosofin är faktiska platser där vi som sitter här ikväll alla har levt en gång i tiden. Och skapa den framtid som vi har hos oss idag. Det är ett resultat av vårt handlande. Att det ser ut som det gör idag, det beror inte på någon annan. Det beror på oss alla som lever just nu. Vi skördar det vi har sått i förflutna kontinenter. Och det vi gör idag blir också en produkt av framtiden. Det är därför teosofin menar att ta ett krafttag och fokusera på det positiva. Engagera dig i de sju parametrarna. Om vi gör detta rätt denna gången. För vi har stått vid den här tröskeln många gånger. Om vi gör det mer rätt denna gången. Så kanske framtiden för oss blir något ljusare. Viraga, som ligger längst ner här på skalan på sju portaler, är den punkten där vi egentligen befinner oss idag. De här tre övre stegen, skulle man kunna säga, är någonting som kommer att ske framåt i tiden. Vi har ännu inte utvecklat viljan i någon större utsträckning. Utan vi följer våra lustar, våra begär efter bästa förmåga. Men när vi pratar om vilja här så det handlar det om den gudomliga viljan. Den ordning som finns i universum. Den har en viss riktning, en viss rörelse. Meditationen och dhyana är ett självständigt tillstånd. Något självklart egentligen. Att ha stabilitet, ha inre insikt. Att kunna veta. Hur jag stillar mina sinnen. Hur jag kan komma bort från det fladdrandet som finns inom oss alla. Och det bruset som finns överallt. Den fokuseringen på det ytliga. Det måste brytas. Det måste förändras. Vem ska göra det? Nej, det får vi göra. För det är ingen som kommer göra det till oss. Och målet att nå visdom. Visdom skiljer sig från kunskap. Visdom är praktiserad kunskap. Det är den kvalitet som de har, som vi har, när vi har erfarenheter av vad som är rätt och vad som är fel. Vad som är rätt i ett visst läge, som vi har hört innan idag. Det finns något som är relativ sanning och det finns något som är verklig sanning. Vi lever i en värld av ständiga förändringar. Hur ska vi hantera detta? Vi menar att meditation är en av ett antal viktiga redskap. Kanske det allra viktigaste för den moderna människan. Att använda den inre kraften. Vi pratade förra veckan om människans tankeförmåga. Hennes förmåga att hantera sitt inre medvetande. Det är det som vi måste lära oss att aktivera. I en riktning där det föder kunskap. Som sedan föder erfarenheter som sedan leder till den visdom som vi ännu inte har. Aktiv. Vi har den slumrande. Men den ska bli aktiv medveten inom oss alla. När det blir så. Då vet vi alltid hur vi ska agera. Då är det aldrig något tvivel om vad som ska göras. Vi vet exakt vad som gäller.
Och kan vi säga det idag? Ja, då har vi nått den nivån. Prajna. Om vi inte kan säga så, ja, då har vi en bit kvar. Och vi vet ju av korrespondensläraren att vi än så länge har bara nått till den fjärde fasen, så motsvarar vi raga. Vi är i det fjärde runden. Vi är i det fjärde kretsloppet. Så vi har utvecklat en hel del av de här första fyra. Genom att vi har levt många, många liv. Vilket är en av teosofins tankegångar. Att vi kommer hit i serier av inkarnationer tillsammans. Och kämpar med att försöka förstå de här sakerna. Det är alltså fritt fram att komma in. Men du säger nu att vad vi kan se om det här med Kali-Yuga, så blir det tuffare att leva. Men de här sista, alltså de rundorna, femte, sjätte, sjunde, om vi har gått enligt den tanken, så har vi förvärvat oss en bättre kunskap om att kunna agera utifrån en högre sida av oss själva för att motverka den så att säga karmiska, det här materiella motståndet. Det är riktigt. När vi väl har hamnat här borta i femte runden, så har vi uppnått en helt annan insikt. Vi är här i en subaspekt idag, eftersom vi befinner oss i fjärde runden i den femte rotrasen. Det är därför vi kan ta till oss detta idag. Men det är bara en liten del av den stora som vi upplever i den femte runden och den sjätte och den sjunde runden. Så visst, vi kan ta tillvara på det, men vi har fortfarande kvar här i den fjärde runden, på det fjärde klotet. Vi är fortfarande långt här nere, vi har gått igenom de här stadierna, men vi ska gå igenom de här medvetande stadierna som alla har sju nivåer inom var och en. Så vi har oerhört mycket kvar. Ja, varsågod. Kan man då säga att de här, man kan se de här som olika trådar eller ja. I en väv, som till slut om man väver den väven, så blir det en bodhisattvisk väv av det hela. Okej. Okay. Om man är en riktigt bra vävare. Precis. Ja, riktigt. Vi väver vår egen permanenta stavkropp, vi väver vår egen, vi bygger upp sten för sten, väv för väv, varp för varp, den inre klädnaden. Ja, men då, alltså vi har ju, varför vi kommer hit är ju för att studera perspektiv som säger att vi ska satsa på den här uppgiften som inte är helt enkel. Jag tänkte läsa några rader ur William Quangads karma-aforismen som vi hade här ikväll för att få en annan syn på det här med karma. Och detta är 28, aforism 28. Fastän var och en får vad han förtjänar kan skenet bedra. En födelse till fattigdom eller svåra prövningar behöver därför inte vara straff för dålig karma, eftersom jagen inkarnerar ständigt i fattiga omgivningar där det erfar svårigheter och prövningar som är till för att disciplinera jaget, och vilket resulterar i... vilka resulterar i styrka, tålamod och medkänsla. Så, ja, det är riktigt. Så att det som man vid första betraktelse kan se som att omgivningen blir tuffare, det blir svårare för oss framåt. Och vi så att säga går, egentligen är det ju att vi går i en uppförsbacke utifrån ett perspektiv. Samtidigt så har vi då tillägnat oss, om vi då på ett vettigt sätt följer vägen eller följer uppgiften, flera talanger till att klara den här uppgiften? Det är inte på något sätt att vi målar upp någonting som inte går att uppnå. Vi bara säger att vi lever i en tid som blir svårare och svårare att tillgodogöra sig den andliga sidan. Det är färre och färre människor som kommer gå den vägen. Det kommer att bli mer och mer rikedom och makt och korruption som kommer att styra. Kan man inte säga också att de första fyra paramitas, Dana, Shida, Shanti, Viraga,
är det som krävs för att disciplinera den lägre fyrfallen, så att den högre noetiska aspekten som handlar om prashna, dhyana och virya kan komma till uttryck? Absolut. Vi har utvecklat dessa, eller vi är i den utvecklingsfasen. Ja? Alltså, den här scheman som den, man kan tänka, alltså, jag vet inte, typ, den börjar från grunden är kärlek, börjar utveckla sig till harmonia, sen tålamod, sen börjar här, sen går, alltså, visst om den är den högsta, liksom, där, då blir mestarnas nivå. Okej, det OM, A-O-M eller A-V-M? Det är O-M eller A-M, det är samma sak. A-V. Omljudet. Det är den högsta gudomliga energin. Omljudet, ja. Omljudet. Du skrev kort. Ja, jag har skrivit det. Buddhisterna säger omljudet, om man är Padme Hum. Och tibetanerna säger om. Hinduerna säger A-M. Med känslan betyder. Ja. Bland annat. Det är den högsta kraften i naturen. Det är källan till all existens. En kristen skulle säga det är Gud. Vi går inte så långt, utan vi ser det som en princip snarare än som en personlig individ. Men det är samma sak egentligen om man skulle hårdanalysera det. Vi tror på en högsta inneboende gudomlig kraft i alla varelser. I all existens. I allting som finns. Och det är dess bestämmelse att en gång förverkliga detta inom sig. Medvetet. Än så länge har vi gjort det ganska omedvetet. Vi är på väg nu att göra det med viljans kraft medvetet. Det är därför vi är i femte fasen. För vi har kommit här liksom. Viljan har en högre och lägre aspekt. Precis som Manas. Man ska kunna dela upp viljan. För det är där vi är nu. På samma vis, så här. Det finns en noetisk och det finns en psykisk sida. Den noetiska är ju triangeln såklart. Så kan man säga med alla principerna. Den har en noetisk och en psykisk sida. Så i varje portal. Syftet med detta är att noetisera oss själva. Förhandliga oss själva. Förfina oss. Det är rena alkemi alltihopa. Så ju mer vi tillämpar teosofins idéer, så förverkligar vi, om vi inte har förverkligat det totalt, men vi arbetar i den femte rundens idé. Det kan man säga. Och det är precis det teosofin vill. Det är det teosofin försöker väcka i oss. Att ta tag i våra liv. Att se livet som en... Att det finns ett syfte med livet. Det finns en anledning varför vi är här. Det är inte bara att vi föds, skaffar barn och dör. Utan vi har ju något annat att göra här också. Alltså mästarna säger i Mahatma breven att detta syftet med deras undervisning är att höja medvetandet i den allmänna mänskligheten till en högre manasisk nivå. Absolut. Som vi sa innan, det är det som är en av aspekterna med att vi existerar. Vi är väktare på jorden. Vi ska höja medvetenheten, men vi ska också jobba med oss själva. Med den insikten vi har med detta som redskap, så är det ingen skillnad mellan mig och dig. Vi är samma. Ja, det är viktigt kanske också påpeka att det högre manasiska medvetandet är detsamma som hjärtats lära. Allt har att göra med hjärtat som har på den sidan nu. Alltså som är på den delen av trappan. Det är där. Det andra har att göra med hjärnan. Det är den yttre sidan av vårt väsen. Och en aspekt. Det är den vandrande delen av det hela som Roger säger. Det vandrande hjärtat. Du kan också säga att de fyra första är kamrarna i hjärtat. De fyra kamrarna. Och att de tre är den inneboende gudomen i de fyra kamrarna i hjärtat. Man kan också säga det står för de fyra årstiderna. Och detta är de tre olika kvaliteterna. Det finns många infallsvinklar och ju mer vi studerar teosofi, ju djupare ser vi den mystiken som
utveckla sig och göra sig gällande för oss. Varje gång vi mediterar över de här idéerna så kommer bilder att falla ner i vårt medvetande som gör att vi börjar förstå mer och mer. Kära vänner, nu glider vi mot sitt slut om igen. Vi är ju punktliga, har vi fått höra här mycket regnvänligt, att vi ska sluta i tid och börja i tid. Nästa vecka, kära vänner, har vi på programmet den kärleksfulla karmen. Tack för idag. Ja, tack. Folkens tillbud. En liten fråga. Alltså om man tänker som från parets sidan, alltså den första fyra. Mm-hmm. Yeah. Då här, då är hjärnan. Så hjärnan är aktiv eller hjärtan? Hjärnan. Hjärtan. Men hjärnan och hjärtat är samma sak. Ja, alltså, det finns hjärta i hjärnan och hjärnan i hjärtat. Det här när det är kärlek, visdom finns så liten. Eller hur är det? En bit. Ja, finns alltid ja. En, de andra finns ja. I varandra. Ja, och men det här då blir kärlek en bit. Ja. Alla finns i alla. Men de blir 100% noetiserade. När vägen går till visdom, då det betyder inte att hjärnan måste vara mer. Nej, men hjärnan aktiv. Har blivit noetiserad. Hjärnan är ingen intellektualiserad produkt av någonting, utan den har blivit förändrad och används på rätt sätt av vår intelligens. Idag så intellektualiserar vi allting. När vi kommer dit här, då gör vi inte det, utan då har vi en förståelse. En andlig förståelse varför vi finns och vad vi gör med saker. Vi analyserar ingenting. Ingenting är fragment. Allt är en helhet. Vi ser alltihopa som medkänsla. Det är bara aspekter av medkänsla hela högen. Eller medvetande om man vill det.